Jag får aldrig nog. Tjena, Lasse Holm här. Genom åren har jag haft möjligheten att spela och skriva musik. Det har jag kunnat göra tack vare att jag haft rätt förutsättningar. Tänk om du inte hade rent vatten. Eller om du inte haft några skolböcker. Eller andra viktiga saker som tar dig fram i livet. Om du tycker precis som jag att alla har rätt till bra förutsättningar. Gå in på www.ankarstiftelsen.com och se vad just du kan göra. La Bussola Pompeii. Oh, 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 mm.